Fredrik och Lina, välkomna till tinget. Tack. Lina, hur känns det att stå där? Kul, nervöst. Första gången som kämpe. Mm. Hur känns det? Ja, men det känns bra. Det var rätt tid att bli kämpe också på, så det känns jättebra. Fredrik, mm. Årets farmare, känner du som det? Det återstår att se, men det hoppas jag verkligen. Tävlingsnerverna, hur är det med dem? Ja, jag fick ju bukt med mina lite grann igår. Jag börjar ju bli varm i kläderna nu, så att det känns helt okej. Men det är klart att det är en rätt stor insats, så lite pirrigt är det. Då var det dags att testa nerverna. Vi sätter igång årets final. Ni kommer att tävla om 10 poäng. Bäst vinner. De första 7 frågorna kommer ni båda kunna ta poäng. De sista 3 kommer bara en av er få poäng. Om det skulle vara jämnt efter 10 frågor kommer jag ställa utslagsfrågor tills slutgiltigen har en vinnare. Kämpar! Är ni redo? Ja. Ja. Bra, då är det dags att ta reda på vem som blir årets farmare. Fråga 1. Vad är en orne enligt bondepraktiken? Fredrik, vad är ditt svar? Galt. Lina? Ungtjur. Galt är rätt. 1 poäng till Fredrik. Kons 4 magar. Vad heter de? Jag vill ha alla 4 magarna rätt för att få 1 poäng. Varsågod, Fredrik. Nätmage, bladmage, löpmage, vommen. Lina? Nätmage, löpmage, bladmage och vommen. Ni har båda helt rätt. Varsin poäng. Fredrik i ledningen, 2-1. Vilken kolsort kan enligt bondepraktikan användas som indikator i kemiska laboratorier? Fredrik? Jag har svarat rödkål. Varsågod, Lina. Jag har svarat fänkål. Rätt svar är rödkål. Vad kallas den period då hönan byter ut sin fjäderdräkt? Fredrik? Ruggning. Lina? Ruggning. Ruggning är rätt svar. 4-2 till Fredrik. Fråga nummer 5. Enligt bondepraktikan, vilken vitamin är sockerärtor mycket rika på? Fredrik, kan jag få ditt svar? Jag har svarat A-vitamin. Lina? Jag chansar på C-vitamin. Rätt svar är C-vitamin. Fyra, tre till Fredrik. Hur många grisar, små och stora, hade ni i morse? Fredrik? 10. Lina? 10. 10 rätt. Framför er så ligger de 4 svenska sädesslagarna. Jag kommer ge er 2 påståenden.
Båda svaren måste vara rätt för att få en poäng. Först vill jag att ni skriver siffran för det sedelslag som de gamla grekerna ansåg som odugligt som föda. Jag går vidare till nästa påstående. Jag vill att ni anger siffran för det sädesslaget som har odlats i Sverige ända sedan stenåldern. Fredrik, vad har du svarat? 3 och 1. Lina? Jag har svarat 2 och 3. Rätt svar är 3 och 1. Havre och kon. Poäng, Fredrik. Dags för de sista 3 frågorna. Här gäller flest rätt. Eller, om bägge kan svaren, snabbast. För bara en av er kommer få poängen. När ni kan svaret, skriv ner det och slå handen i plattan längst fram på bordet. Det är också så att du står 6-4. Om du tar den här poängen, Fredrik, så har du vunnit och är årets farmare. I de 3 glasskålarna ligger råa grödor som finns på farmen. Precis som tidigare så vill jag bokstav och namn. Först klara det som gäller. Kör! Smakar skit. Fredrik, för att du ska kunna ta den här poängen så måste du alltså ha fler rätt än Lina. Mm. Vad är ditt svar? Kålrot, palsternacka, majro. Jag glömde han inte skriva bokstäver. Lina, vad är ditt svar? Skriver vi A, kålrot, B, palsternacka, C, majro. Lina, du har alla rätt och du har snabbast och slog först. Därför får du poängen. 6-5 till dig, Fredrik. Under träplattan på bordet ligger ett styckschema. Jag vill att ni skriver namnen på de styckdelarna som är utmärkta med en siffra. Kör! Nej, men varför? Är det snabbast? Flest rätt eller snabbast får poäng. Fredrik, om du tar den här poängen nu så har du vunnit årets farmare. Lina, du har chans att gå i kapp. Fredrik? Högrev, entrecô och bog, och jag har faktiskt med siffrorna också. Lina? Högrev, ryggbiff, bog. Rätt svar är högrev, entrecô och bringa. Grattis, Fredrik! Vi kan komma ner. Jag fattar ingenting om jag ska vara ärlig. Jag vet inte. Jag har inte så mycket jag kan säga. Jag har vunnit. Skitkul. Under de här 10 veckorna så har jag lärt mig hur mycket som helst. Det är tufft näringsmässigt. Det är tufft att vara ifrån nära och kära. Och det är tufft att pressas ihop med fullt okända människor. I slutändan så hoppas jag ändå att jag någonstans är samma människa som jag var när jag gick in på farmen. Fast många kunskaper och erfarenheter rikare.